Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Södberg. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan finns till för att just ni ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. I min förra film så pratade jag lite om det här om framgång. Vad det är egentligen framgång och hur det definieras. Det är ju inte helt lätt, som sagt. Men jag försökte i alla fall göra mitt bästa och jag hoppas ni fick ut någonting av det. I den här filmen så skulle jag ju fortsätta på det här framgångsspåret lite grann, hade jag lovat. Och jag ska ju nämligen prata om 5 stycken nycklar som man behöver för att bli framgångsrik. Och de här har jag väl delvis kunnat arbeta fram själv, men jag är ju framförallt fått någon från en jättebra hemsida som listade de här 5 framgångsnycklarna. Och det är från en sida som heter Yes You Can. Det är så att säga ett företag då med det namnet Yes You Can som grundades på 90-talet av en amerikan vid namn Lloyd Bachrach. Tror jag det uttalas, eller Bachrach. Jag vet faktiskt inte riktigt hur hans efternamn uttalas. Men hur som helst. Han startade det här företaget i och med att han själv hade haft en ganska så framgångsrik karriär inom bland annat aktiemarknaden. Han var bland annat aktiemäklare på Chicago-börsen, valutaspekulant bland annat, tror jag också där. Men han var ju även gymnastiktränare för gymnaster av olika slag. Och detta trots att han hade fötts med ett ganska så svårt handikapp. Han hade fötts med väldigt små och korta ben. Det var någon medfödd defekt. Det vill säga att han hade lite benmassa i sina ben och fick därmed mindre ben. Men trots det kunde han ändå bli en inte bara aktiemäklare och gymnastiktränare bland annat, utan han blev ju även sen föreläsare. Han startade ju det här företaget Yes You Can just för att kunna få folk att tro på sig själva och sin förmåga. Men vilka då 5 nycklar som Lloyd tar upp på sin hemsida? Jo, nummer 1 är att bygg hög självkänsla. Och det här med självkänsla är ju väldigt viktigt, för du måste ha en tro på din egen förmåga och i det du gör. För att ha du hög självkänsla så spelar det ingen roll vad belackare, kritiker och andra dysterkvistar säger. Du kommer ändå tro på dig själv och det du kan göra. Och man måste skilja på självkänsla och självförtroende. Självförtroende är tron på att du kan göra något. Och det går ju lite in på självkänsla, men självkänsla däremot, det är ju då hur du värderar dig själv. Det är hur du värdesätter dig själv, med andra ord. Så att väldigt viktigt. Och det är just det här av att tycka om sig själv. Det är också väldigt viktigt, för att gör du inte det så kan du ju inte ta dig an några nya projekt. För att då kommer du ju tappa entusiasmen ganska fort. Så det är väldigt viktigt att tycka om sig själv också. För att det finns ingen framgångsrik person som inte har tyckt om sig själv i mer eller mindre utsträckning. Men även gå in med entusiasm i det du gör. Det är också viktigt i att bygga självkänsla. Du måste ju alltid ha den här entusiasmen. För att har du både den och den här självkänslan, så kommer du ju kunna stå väl pall för alla hinder och motgångar som kommer din väg. Det kommer inte spela någon roll om folk försöker trycka ner dig, för du kommer ändå ha den här höga självkänslan kvar vad som än händer. Så väldigt viktigt att bygga en hög självkänsla ifall du vill nå framgång. Och den andra saken han tar upp på sin lista, det är ju att sätta upp kraftfulla mål. Och det här är också väldigt viktigt, för att du måste ju ha mål och mening i det du gör. Och sätter du inte upp några mål i de projekt eller saker som du tar dig an, så kommer du inte heller ha någonting att sträva mot. Någonting att sikta mot. Något som du kanske kan mäta under resans gång. För att kunna se vilka framsteg eller bakslag du har gjort under den här resans gång. Så att det är väldigt viktigt att sätta kraftfulla mål. De ska inte vara alltför svåra att nå. Men de ska vara en liten utmaning att nå. Så att du känner att du har faktiskt utfört något.
sätter ett mål som är alldeles för lågt, så kommer ju du tycka att det här var för lätt och det kommer inte stimulera dig till att göra så mycket mer. Så att sätt ett lagom högt mål. Ett ganska högt mål, för när du har nått det här, då kan du ta det ett steg längre och ett steg längre och ytterligare ett, så att du kommer mer ur den här bekvämlighetszonen. Så väldigt viktigt när du sätter målen att de ska vara lite utanför din bekvämlighetszon också. Och det finns ett gammalt citat som någon myntade, jag har glömt bort vem det var. Men det är att sikta alltid mot stjärnorna när du sätter dina mål, för då kan du åtminstone nå upp till målen. Det tycker jag var väldigt bra sagt. Och tredje saken som han tar upp på sin hemsida, det är att fokusera med positivitet i det du tar dig an. Det vill säga ha ett positivt fokus. För att har du inte ett positivt fokus eller en entusiastisk inställning, då finns det ju ingen större mening med att göra något. Du måste ju finna någon form av glädje i det du gör. Ja visst, allting kan inte vara jätteroligt och guld och gröna skogar precis hela tiden. Men det är i alla fall viktigt att ha den här grundläggande entusiasmen. Det vill säga att du åtminstone gillar lite det du gör och att det känns meningsfullt. För har du den där, då kommer det bli så mycket lättare när du stöter på motgångarna sen. Då kommer det inte spela någon roll ifall de här motgångarna slår dig likt en klubba i ansiktet. Du kommer ändå entusiasmen kvar, fastän det går dåligt, fastän det är jobbigt. Så att väldigt viktigt att gå in med entusiasm i saker du tar dig an. För att du kommer också dra till dig väldigt mycket bra människor genom att visa entusiasmen. Andra som kanske kan göra det här också, som kanske kan göra det till och med mycket bättre och som kan ge dig tips och råd på resans gång. Så mycket viktigt att ha det här positiva fokuset, entusiasmen, när du tar dig an nya saker. Och vad är då fjärde saken som Blue Lloyd tar upp på sin hemsida? Jo, det är det här med uthållighet. Jag har ju sagt det innan i några av mina videos. Jag har lärt Matt Kain att prata om det, men uthålligheten är kanske en av de absolut viktigaste framgångsfaktorerna. För utan den kommer du inte orka fortsätta när saker och ting går dåligt eller har gått dåligt ett bra tag. För att har du uthålligheten, då kan du försöka igen och igen och igen och igen utan att tappa särskilt mycket entusiasm. Och det är det som är hela grejen med att ha uthållighet. Det är det som särskiljer vinnarna från förlorarna. Eller så att säga, de som lyckas eller de som inte lyckas. Ni har säkert hört den här historien om guldgrävan i Alaska som hade grävt och grävt och hackat i 20, 25, 30 dagar. Dag och natt för att hitta den där stora guldklimpen som skulle kunna inbringa honom en mindre förmögenhet. Och han höll på där i 30, 32 dagar och gav till sist upp. Jag kommer inte hitta någon guldåder eller något guld där. Jag ger upp. Nu har jag hållit på så länge. Jag försöker med något annat. Och vad är det då som händer dagen därpå när en ny guldgrävare kommer till trakten och gräver? Jo, han hittar en guldklimp stor som en fotboll just på det stället där den tidigare guldgrävan hade slutat dagen innan. Det vill säga, hade han bara fortsatt en dag till hade han kunnat hitta den stora guldklimpen. Det finns ingen framgångsrik person som inte har haft den här uthålligheten. För att det är ju trots allt därför de har blivit framgångsrika. De har misslyckats otroligt många gånger innan de till sist lyckats. Och det är vare sig de är idrottsmän, vd:ar, dirigenter, hantverkare eller någon, vad den kan vara. Så har de haft uthålligheten och det är den som till sist har gjort dem helt enastående inom sitt område och mycket framgångsrika. Så återigen det här med uthållighet. Det är som på engelska som kallas för grit. Men vad är då femte saken som man slutligen då tar upp på sin lista? Jo, det är att bevara en hälsosam kropp och själ. Det säger sig självt att har du inte hälsan så kan du inte heller bli framgångsrik, för att då kommer du bli sängliggandes, helt orkeslös och inte orka ta dig an dina mål, syften och projekt här i livet. Så att det är väldigt viktigt att ha hälsan i behåll.
Då är inte bara den fysiska hälsan, men framförallt även den mentala och den själsliga hälsan. Hälsa består ju egentligen av de här tre. Så att utan hälsan kan du inte göra någonting. Så lägg kanske lite extra fokus på vad du äter, varför du äter det, hur du tränar, hur du rör dig. Fall du vistas utomhus i friska luften tillräckligt mycket, eller sitter du bara inne hela dagarna i dålig luft? Stressar du för mycket? Dricker du för mycket alkohol eller kanske något annat som inte är bra för din hälsa? Det är kanske något du bör tänka på, för att hälsan är ju trots allt det värdefullaste du har. Och det finns allt för många som försakar sin hälsa för att sen ångra det när de blir äldre och den inte går att reversera. Det vill säga få tillbaka till sitt ursprungliga goda läge. Så att väldigt viktigt, det finns ingen, eller väldigt få i alla fall, framgångsrika personer som fortsatt kunna vara framgångsrika långt upp i åren om de inte hade haft hälsan. Så att väldigt viktigt, med den så kan du bli framgångsrik ända fram tills dagen du dör. Det finns ingen gräns så länge du är i gott skick, så att säga. Så det var de här fem nycklarna som jag hade tänkt upp, som Lloyd tog upp på sin hemsida. Och i min nästa film så ska jag ta upp en bok som pratar mycket om framgång. Jag ska inte avslöja för mycket om vem som har skrivit den. Men den handlar om 12 kraftfulla principer för framgång. Det är i alla fall titeln. Sen kan ni ju lista ut vem som har skrivit den. Men den ska jag ta upp i nästa film. Och följt av ytterligare en bok, filmen därpå, när vi ändå är inne lite på det här framgångsspåret. Det är böcker som jag tycker är väldigt läsvärda och som jag tycker ni alla ska läsa om ni kommer över dem. Så lite mer om den här framgångsboken i min nästa film. Ni ska ha ett stort tack för att ni kollade på den här. På återseende om några dagar.